Den gick pampigt till väders och kom ner med en jättesmäll. Nova har exklusivt följt haveriarbetet efter Ariane 5-kraschen. Det var ett slarvfel. Isbrytaren Oden i packisen vid Nordpolen. Nu kommer de första bilderna från det pågående arktiska expeditionsarbetet. Bara i Nova. Ett chips i hjärnan och dina upplevelser kan tankas ner i en dator. Det är visioner från brittiska forskare. Och så ultraljudet som ser i ditt inre. Och först årets vetenskapliga tekniska praktfiasko, Ariane 5, den starkaste, kraftigaste europeiska bärraketen hittills. Uppskjutning har varit planerad hela våren, i juni blev det klart och då samlades världspressen i franska Guyana. Då smällde det. Ben Eriksson från Nova, du var där, berätta. Folk måste blivit enormt besvikna. Ja, oja. Man hade ju laddat länge för den här uppskjutningen och sen så går det en dryg halv minut och sen är allting över. Naturligtvis blev folk besvikna. Ja. Vad gjorde de? Grät de? Skrattade de? Vad händer? Det blir tyst, det gör det. Jag tror ingen riktigt kunde förstå det här för flera timmar efteråt. Mm. Ariane 5 har väl betytt väldigt mycket för den europeiska rymdorganisationen? Ja visst, det är nu man ska börja tjäna pengar på rymdverksamhet. Mm. Och det ska man göra just på Ariane 5? Ja, den ska ju då kunna föra upp framförallt telekommunikationssatelliter i bana. Mm. Och det man har marknadsfört med är ju säkerheten just. Så det gör ju att det blir en än värre prestigeförlust. Mm. Och det här pengarargumentet är ju så viktigt eftersom det är det som alltid är problemet när det gäller rymdverksamhet. Oh ja, och blir det ju mer och mer ju längre tiden lider. Att det är precis på marginalen att man har råd att hålla på med det här. Mm. Och sen har du följt haverikommissionens arbete under sommaren. Mm. Berätta om det. Det man kan säga där är väl att om man hade otur att raketen försvann och gick upp i rök så hade man desto större tur när man skulle leta efter felet. Mm. Har de varit öppna, tycker du, ESA, kring vad det är som har skett? Ja, det har de gjort och det tror jag finns kommersiella skäl till det också. Hur tänker du då? Om man blir misstänkt för att mörka på något sätt så kommer man inte att få några kunder. Mm. Och har man hittat orsaken till haveriet? Ja, det har man gjort. Vi ska titta på vad du har kommit fram till. Attention pour décompte final. 4, 3, 2, unité, feu. Allt fungerar perfekt i 36 sekunder. Sen viker Ariane 5 plötsligt ur kurs och bryts sönder på 4 kilometers höjd. När raketen slits i stycken av luftmotståndet sprängs den automatiskt av krutladdningar ombord. En säkerhetsåtgärd för att delarna inte ska vända tillbaka till marken som jättelika häxpipor. Först en halv minut senare reagerar teknikerna på marken. När de trycker på knappen för att spränga Ariane 5 har raketen redan pulveriserats ovanför deras huvuden. Jag trodde inte det var sant det jag såg. Man har svårt att tro att det skulle inträffa. Medan de sista resterna av raketen dalade mot marken så började jakten på felet. Vad var det egentligen som hade hänt? Data som sänds från Ariane 5 till markkontrollen visade att huvuddatorn plötsligt och omotiverat gett order till munstyckena i startraketer och huvudmotor att gira för fullt. Det här vållade en hel del oro bland de svenskar som fanns på plats på den europeiska rymdorganisationen ESAs rymdbas i franska Guyana. Ja, jag träffade bland annat Saab Ericsson Space-folk som då har gjort centraldatorn och de var naturligtvis nervösa att det skulle ha varit något fel på den. Och det fanns indikationer i början som pekade på att det kunde vara centraldator. Mirakulöst nog hittades huvuddatorn en vecka senare i ett mangroveträsk någon kilometer från startrampen. Både den och reservdatorn som funnits ombord på Ariane 5 flögs tillbaka till Saab Ericsson i Göteborg. Idag står de här i ett dragskåp i väntan på fortsatta undersökningar. Och det som slår en är att de är märkligt intakta trots att de först har varit med när raketen exploderade och sen fallit nästan 4 kilometer.
Efter en tid kunde haverikommissionen med svensken Lennart Lybeck som viceordförande definitivt avskriva misstankarna mot centraldatorn. Faktum är att utredningen visade att den hade varit i bruk och fortsatt sända styrkommandon efter det att raketen sprängts i bitar. Tror du att den kommer att fungera när ni provkör den sen? Vi ska lyfta på de här mönsterkorten och se hur det ser ut under dem. Det är möjligt att den går att köra. Men den andra parallelldatorn kommer att kunna fungera. Under tiden fortsatte haveriutredarna att gräva i träsken utanför Koro. Så småningom fiskar de också upp raketens navigationssystem, de lasergyron och datorer som ska hjälpa huvuddatorn att hålla Ariane 5 på kurs. Efter ungefär 3 veckor så hade man lyckats återskapa haveriet i en värddator. Man hade helt enkelt en programvara som fanns i det här navigationssystemet. Man har det på en stor dator och så körde man med de indata som flygningen hade. Och då kunde man återskapa haveriet i en datormiljö. Och då kunde man säga att då var haveriorsaken fastställd. Boven i dramat visade sig vara ett datorprogram som är till för att hålla raketen inriktad före start. Felet var att programmet varit igång även under själva flygningen, vilket ledde till att navigationsdatorn överöstes med information om kurs och fart. I det läget, när datorn storknade av ettor och nollor, stannade den helt enligt instruktionerna. Tanken var att den skulle lämna över till en reservdator, men eftersom den var programmerad på precis samma sätt hade den också stannat. Det är ett väldigt förargligt programmeringsfel. Det här programmet skulle inte ha varit igång. Det här programmet var så att säga en programsnutt som användes för Ariane 4-raketen. Den raketmodell som nu används. Det behövdes inte i Ariane 5? Det behövdes inte för Ariane 5. Man behöll den, man visste om att den inte behövdes, man behöll den för man ville inte ändra. Man har ju den filosofin att har man en fungerande burk med en fungerande programvara som man tror är felfri, så vill man inte ändra på någonting. Och då så bestämde man att trots att den här programsnutten inte var behövlig för Ariane 5, så lät man den vara kvar. Och det var ödesdigert. Det ingen hade tänkt på var att Ariane 4 skjuts nästan rakt upp i rymden. Ariane 5 flyger en mycket flackare bana och det var det som tvingade navigationsdatorerna att hantera fler beräkningar än de klarade av. Det sista de gjorde innan de stannade var att skicka iväg felrapporter till centraldatorn. Och huvuddatorn var ju helt konfys. Den trodde att den hade ingenting att välja på. Den hade 2 felaktiga meddelanden. Den tog de här felmeddelanden och sa, jaha, det här är väl ändå flygdata då? Och så räknade de på det. Och talade om för sin, i sitt styrprogram då, att jaha, vi ligger tydligen på fel kurs och den måste vi korrigera. Och så gav den fullt kommando. Huvudansvaret ligger på ESA och den franska rymdstyrelsen CNES. Allt som allt pekar haverikommissionen på 6 olika misstag som begåtts oberoende av varandra under 10 års utvecklingsarbete med Ariane 5 och som nu ledde fram till olyckan. Ska man peka ut någon händelse som är allvarligare och mera, vad ska vi säga, flagrant eller ett allvarligare förbiseende eller ett allvarligare felbeslut, så tycker jag personligen att beslutet att inte testa systemet på rätt sätt, det är nog det allvarligaste. Om man har prövat ett system och haft det i funktion under 23 uppsändningar så tror man väl gärna också att det är felfritt. Och det kan hända att ingenjörerna som testade de här systemen därför tog lite lätt på attitydkontrollsystemet. Det ansåg man vara ett system som var utprovat och som skulle fungera. Det är slarv helt enkelt. Ja, slarv är ett hårt ord, men det är ett förbiseende i alla fall. Nu måste all mjukvara i Ariane 5 gås igenom i jakt på fler buggar. Det betyder att nästa testraket som skulle ha skjutits upp i höst blir minst ett halvår försenad. Dessutom tvingas ESA till ytterligare ett provskott i slutet av 1997. Hittills har projektet kostat 50 miljarder kronor varav 1 miljard kommer från Sverige via statliga rymdstyrelsen. Haveriet gör att ESAs kostnader nu ökar med flera miljarder. Ariane 5 ska tävla om att få skjuta upp satelliter i konkurrens med framförallt amerikanska och ryska raketer. Den här Ariane 5-raketen är väl egentligen den första raketen som har hela tiden haft siktet på att vara effektiv och kostnadseffektiv och konkurrenskraftig. Nästan alla andra som existerar bygger på gamla militära vehiklar. Men den här har konstruerats från början för att vara effektiv. Säkerheten har varit det främsta säljargumentet. Inför det första provskottet utlovade ESA 98,5% tillförlitlighet.
Det var oklokt att den siffran fick hänga med, alltså, för den har hängt med. Och det ledde till en övertro på systemets tillförlitlighet, tror jag. Det var ingen seriös ingenjör som inbillade sig att det var 98,5% sannolikhet att första skottet skulle gå bra. Men du tror inte att det blir svårt att få kommersiella kunder att skicka upp telekommunikationssatelliter till exempel nu? Absolut inte. Efter nästa lyckade provskott så kommer man säkert inte ha några sådana problem, det tror jag inte. Vad händer om det blir ett misslyckande till? Det får vi inte. Det vill vi inte ha. Då kan det bli problem. Då kan det bli problem att få fram ytterligare pengar för att rätta till det felet. Är du nervös inför nästa skott? Absolut. Nu ska vi prata om datorer som kryper allt närmare människokroppen. Från början så hade man datorerna i stora stordatorrum och nu har vi laptops. Nästa steg som man håller på att forska på i USA är datorer som sitter i kläderna som man kan prata med så här och som gör saker för en. Och bakgrunden, ja, det är förstås det här lilla datachippet. En liten kiselplatta där man har möjlighet att lagra allt större mängder information. Och det är en otrolig vision de brittiska forskarna har nu, att stoppa in ett sånt här i människohjärnan och låta det uppleva det vi upplever. Ett chips i hjärnan. Det är brittiska forskare vid British Telecom som nu säger att det innan år 2020 kommer att finnas ett datachips framme med förmåga att registrera våra upplevelser. Det är så här forskarna har tänkt sig det hela. Ett chips med ny effektivare lagringsteknik än som finns idag ska kunna placeras under huden, till exempel bakom örat. Datorkretsen kopplas till de oerhört svaga elektriska signaler som till exempel synnerven skickar till hjärnan. Informationen lagras digitalt i chipset och kan när det blir fullt tankas ut eller ner till en dator med högre lagringskapacitet. Forskarnas vision är att de lagrade synsignalerna nu processas och kan återuppspelas på skärmen. Enligt de brittiska forskarna är det fullt möjligt att tänka sig att även andra upplevelsedata lagras på samma sätt. Lukt, hörsel och så vidare. Det skulle alltså bli möjligt att återuppspela historien som en slags upplevelsevideo. På sätt och vis skulle man kunna säga att tekniken möjliggör en digital odödlighet. Sommarens vetenskapliga höjdpunkt har varit expeditionen Arctic Ocean 96. Isbrytaren Oden har brutit fram genom packisen uppe vid Nordpolen och expeditionen pågår för fullt fortfarande, men de första forskarna har börjat komma hem. Och Novas reporter Lena Einhorn har också kommit hem och visar de allra första bilderna. Trots att man nu har rest från Skandinavien till Arktis i flera hundra år så blir en sådan resa aldrig rutin. Arktis fortsätter att vara världens mest outforskade område. Och de forskningsprojekt som företas här är nästan alltid högriskprojekt. Sveriges senaste polarforskningsresa med isbrytaren Oden påbörjades i juli och pågår fortfarande för fullt. Det är väldigt intressant att hålla på med expeditionslivet. Du har ett fartyg med väldigt massa människor med olika kompetensområden. Några av de absolut mest kompetenta människorna både i Sverige och Norge inom sitt, och i världen också för den delen inom sina ämnesområden, som strävar mot olika delmål inom expeditionen men ändå mot ett slags gemensamt mål. Ombord görs forskning inom bland annat meteorologi, marinbiologi, ornitologi och geologi. Man har bland annat gjort det första försöket någonsin att borra sig djupt ner i Arktiska oceanens bottenlager.
Sedimenten här anses innehålla information som är kritisk för en förståelse av jordens klimatutveckling. Och just detta projekt visade sig vara behäftat med alldeles särskilt stora risker och svårigheter. Att forska i Arktis är aldrig ett lätt företag. Men när man lyckas är utdelningen oöverträffad. Vi har Lena Einhorn här. Hur var det att följa med på en sån här resa? Det var väldigt intressant att följa med på den här resan. Det var en resa som man kanske inte gör så många gånger i livet. Kan man säga. Vad är starkaste intrycket? Ja, det var egentligen så mycket av intrycken handlade ju om den här balansen mellan ödsligheten utanför och det bekanta inom hus, så att säga, inne i båten. Och att hitta den balansen, att kunna uppleva den här otroliga utmarkerna vi egentligen befann oss i och ändå känna sig hemma samtidigt. Mm. Christian Hjort, du var expeditionens ledare under första etappen. I ungefär 100 år har människor hållit på och åkt till Nordpolen för att utforska den delen av jorden. Vad är de största skillnaderna mellan att åka idag och då? Ja, det är en teknologisk skillnad. Mm. Problemen är delvis de samma. På 1860-70-talet så åkte man dit upp med svenska fartyg med massor med olika forskare och den tidens främsta teknologi. Då kom man ju upp på en spetsbergen och sånt där, men inte längre. Man kom aldrig in i den riktiga isen. Idag kan vi med Oden, som är världens bästa konventionella isbrytare, åka ända upp till Nordpolen och där kan vi göra allt vi vill egentligen. Mm. Så teknologin har gjort det möjligt att komma allt närmare? Ja, teknologin har gjort det möjligt, kan man säga, inom de senaste decennierna att överhuvudtaget med fartyg komma in i de här områdena i den centrala polarbassängen, och det är det vi utnyttjar nu. Mm. Finns det några likheter mellan att åka idag och att åka då? Ja, de är nog fler än vad man tror. Det är ju, ja, du har alltså detta stort antal forskare som representerar olika discipliner som studerar livet på botten och som studerar meteorologin, alltså väderförhållanden av olika slag och geologin och så vidare. Det är ju egentligen samma saker, men som sagt var på en mycket högre teknologisk nivå. Mm. Vad var mest oväntade upplevelsen den här gången? Det är svårt att säga vad det var. Om jag ska ta ett exempel kan man säga det att man förväntar sig ju egentligen inte att det ska vara väldigt mycket öppet vatten inne i den centrala polarbassängen när man har kommit igenom en gördel av packad is som ligger och trycker mot öarna som begränsar den här bassängen och kommer in innanför 86 breddgrad och sådär, så plötsligt så kan man ibland segla i timmarvis i 10 knops fart i öppet vatten. Och vad beror det på? Det är ju, låter märkligt. Det har ju med att tidvatten och hög- och lågtryck fördelar ju isen och gör att där uppe kan den flyta runt liksom och fördela sig, men runt öarna kan den inte göra det, så att då får man en. Det är ju en helt naturlig sak, det är bara det att man är inte riktigt inställd på det. Mm. En av de viktigare projekten har varit meteorologiprojektet. Varför åker man till Nordpolen för att titta på meteorologi? Ja, alltså det är ju egentligen ett meteorologiprojekt, men egentligen är det ett atmosfärkemiskt projekt och det går ut på att, eller gick ut på att titta på så att säga, naturliga klimat. Förändringar eller naturlig klimatbildning. Det är ju så att i vår miljö här nere så har man upp till 100 000 partiklar per kubikcentimeter i luften. Medan där uppe har man bara 10 och de 10 på sommaren de är alltså naturliga partiklar. Så där kan man se hur saker och ting fungerar i ett naturligt ostört system, vilket man inte kan göra här nere. Och det är ju väldigt viktigt att veta hur bakgrunden är så att säga. Men är det så att Nordpolen är ett naturligt, helt ostört system eller börjar man se spår av människan där också? Ja, alltså det är ju inte alls ett naturligt ostört system. Det är relativt sett, och framförallt då på sommaren av de meteorologiska förhållandena, relativt ostört. Men vi har ju på vintern får man upp mycket föroreningar från industriländerna. Och i vattnet har man det. Vi har ju program som tittar både på radioaktivitet, alltså spridning av radioaktivitet och spridning av pesticider i vattenmassan. Och det vet man att det finns där uppe, fast koncentrationerna är inte höga. Vad händer nu med expeditionen? Ja, nu har ju expeditionen efter halvtid vänt inåt mot den okända Makarov-bassängen som är en djupbassäng på baksidan av Nordpolen kan man väl säga.
och arbetar sig där norrut och ska väl om i mitten på september via Nordpolen eller trakterna kring Nordpolen gå söderut igen. Mm. Hela tiden arbetande. Och vad händer sen när de kommer hem? Ja, sen vi tar då flera års arbete normalt med att bearbeta alla data. En del data får man ju så att säga facit i hand redan ombord på grund av modern databehandlingsteknik. Mm. Så man kan till exempel se vad det är för salthalt och temperatur i havsvattnet omedelbart man släpper ner provtagaren. Något som folk ju förr fick tillbringa hela vintern med att räkna ut hemma. Men mycket måste ju bearbetas efterhand. Mm. Och vi kommer återkomma med rapporter. Berätta Lena vad vi kommer att få se och när du kommer tillbaks. Ja, det blir en timme eller två halvtimmar på samma kväll. Den 10 oktober om jag minns rätt. Och vi kommer att följa den här resan. Både vad som händer med forskningen och vad som händer med själva resan och upplevelsen. Och vad vi träffar på vägen. Så du håller på att klippa just nu. Vi håller på precis på att klippa. Jag kom precis hem och sitter redan i redigeringen. Mm. Tack ska ni ha. Tack. Ja, hör gärna av er till oss med frågor eller synpunkter. Ultraljud, det är en bekant teknik för alla oss som fått barn. Och nu har lundensiska forskare vidareutvecklat metoden så att man kan se förändringar i människans blodomlopp på ett sätt som aldrig tidigare varit möjligt. Medan blodkärlens väggar hos ett barn är lika mjuka som en plastslang har de hos äldre personer stelnat till att likna närmast ett järnrör. Det betyder att en pulsvåg går 20 meter per sekund hos den gamla, men bara 1-2 meter per sekund hos den unga. Den här kunskapen har lett till ny teknik inom ultraljudsområdet, med vilken man kan se hur långt förkalkningen gått i ett kärl och sätta in åtgärder. Och det här är bara början. Här har vi då hittat, tycker vi, en metod där vi faktiskt kan göra en sorts analys av ett organs egenskaper utifrån kroppen oblodigt och hur ofta som helst och säkert. Och få egenskaper som vi kanske inte kan hitta på något annat sätt. Till att börja med användes metoden för att mäta andning hos foster. Men forskarna vid Lunds tekniska högskola fann att metoden också fungerade på andra små rörelser, till exempel i blodkärl. Och det är alltså väldigt intressant för ett hjärta att veta hur beter sig hela blodkärlsträdet från hjärtat sett. Är det hopträngt och stängt så det får jobba hårt hjärtat eller är det mjukt och löst? Och vi kan alltså gå selektivt och följa ett kärl och säga här börjar kärlet bli dåligt. Så vi har ett verktyg som åtminstone forskningsmässigt kan ge väldigt skojiga upplysningar om blodkärl som vi inte idag har. Och som kanske kan hjälpa till då att ta fram nya mediciner. Därför vi kan mäta förändringar som kvantitativt, följa dem reproducerbart och se hur till exempel nya läkemedel påverkar den här effekten. Mm. På Malmö allmänna sjukhus, avdelningen för klinisk fysiologi, pågår klinisk prövning på patienter med pulsåderbråck. Det vill säga en utvidgning av stora kroppspulsådern på grund av försvagning i kärlväggen, vilket är 5 gånger vanligare hos män än hos kvinnor. Den här 74-årige mannen undersöks regelbundet med den nya tekniken. Pulsåderns diameter är här 41 mm mot normala 20 mm. Genom att studera kärlväggarnas rörelse kan forskarna bedöma hållbarheten. Ja, om vi hittar det rätta mönstret i rörligheten i kärlväggen som kan visa oss att just denna patient har en tendens att vidga på sig och eventuellt spricka. Så det är klart att kan vi plocka ut denna individen innan detta händer så har vi chansen att rädda liv. Och det är målet med en del av våra undersökningar här förstås. Om vi kommer nå fram till det vet vi inte än. I framtiden skulle pulsvågsmätningar kunna ingå i hälsokontroller för att kontrollera elasticiteten i kärlen hos friska personer. Där ser man då hur pulsvågen kommer och går. Och det är då den som orsakar rörelsen i väggen ut och in. Här ser vi en normal pulsvåg, det vill säga 0,8 meter per sekund.
I princip går de här mätningarna till på följande sätt. Simulatorn efterliknar kroppens blodflöde. Och det som är speciellt här är att vi har en väldigt mjuk slang som då ska efterlikna ett kärl. Och den är så pass mjuk så den pulserar då av trycket som pumpingarna gör. Så ser man att det är en tidsförskjutning mellan kurvorna. Den kurvan där, den kommer lite före den andra. Och den främsta kurvan här, det är alltså den punkten där. Och den kurvan är där. Och det kommer så helt enkelt av att vi har en viss utbredningshastighet. Det tar tid för tryckvågen att fortplanta sig genom systemet. Och det är precis samma sak som vi har i kroppen. Då har vi satt dit transducern. Och den skickar ner ultraljudet i vattenbadet och tar emot ekona. Resultatet ser vi på monitorn här. Vi har skickat ner ultraljud och vi får eko från de olika strukturerna. Och detta är då slangen med övre och undre kärlvägg samt botten. Här har vi två stycken markörer som indikerar de positioner vi vill mäta kärldiametern i. Och resultatet det blev 6,5 meter per sekund, det vill säga normalt för en man i Anders Erikssons ålder. Pumpen är inställd att efterlikna hans egen halspulsåder. Det är mer än 40 år sedan ultraljusforskningen började i Lund. Men först nu har de stora röntgenföretagen fått upp ögonen för den här tekniken. Och det är den enda bildteknik som växer. Någon gång år efter 2000 så är jag hemskt intresserad av hur ultraljusapparaterna ser ut. De kommer att vara fantastiska. Ja, det där är en ny teknik som nog bara är i sin linda. Nova är slut för idag och om 14 dagar är vi tillbaks igen. Och då ska det handla om digital tv som sköljer över oss nu. Behöver man köpa en ny tv-apparat eller kan man se på tv ändå? Är tvn död eller är datorn död? Titta på Nova om 14 dagar. Hej! Stoppar mot alla. Med övertyren till lederna. Tittar man på en modevisning så ska man kunna zooma in ett klädesplagg och kanske beställa det plagget genom en tv-shop-funktion. Vi är full fart och bygger upp de digitala motorvägarna. Det är förutsättning för att sprida ut det här till hela.